Det har varit ett fritt fall för musik- och kulturlivet. Min telefon ringde klockan 3 den 10 mars. Sen blev jag av med alla jobb jag hade. Bara ett fåtal som kommer upp i sådana inkomster så att de inte behöver bekymra sig om pension och sjukförsäkring och arbetslöshetskassa och sådana saker. Det enda sättet att klara sig är att skaffa sig en anställning någonstans, fort som fan, och sen bara sitta på den liksom. Det är så deprimerat i våra led. Det är så enormt tungt. Det finns några få som drivs av det grå och det svarta som kanske kan hitta en ådra att föda någonting ur. Men väldigt många orkar inte vara kreativa i det här läget. Utan väldigt många ligger i en dvala skulle jag säga. Orkar inte varken söka ett stipendium eller producera någonting. Eller ens tänka en kreativ tanke. För att man är så ledsen och känner sig så vinklippt. Nej, det är som en sån här fördomar när det gäller liksom, ja, när du är deprimerad så är det jättebra läge att skapa. Men det är inte så. Du är inte det. Du blir handlingsförlamad. Du kan inte göra någonting. Mer än att bara ta hand om, man tar dag för dag liksom. Men jag känner så här att nu när det aldrig tar slut, att det finns ingen hejd på det. Och jag känner bara, hur länge ska det här fortgå liksom? Det går inte i all evighet. Och det här kommer ju få konsekvenser lång tid framöver. Men det är en kris som skadar en bransch på ett sätt så att vi kanske aldrig kommer igen. Det var ju i april som det här kom till. Och det var så det började. Och då la vi ut ett ordentligt inlägg på Facebook. Och då var det 106 stycken tror jag som skrev kommentarer. Och då förstod man ju att nu var det här någonting som verkligen var på spåren. Och Linnea Salai då, min underbara käraste väninna här och kollega. I hela den här starten så var ju Linnea med. Och vi började prata ihop oss mer och mer. Och förstod att vi skulle kunna skriva ihop ett upprop för enskilda firmor helt enkelt. Och göra det på riktigt då till de olika departementen. Näringsdepartementet, Kulturdepartementet och Arbetsmarknadsdepartementet. Alltså ända sedan konsekvenserna av pandemin blev tydliga i mitten av mars så har vi ju legat på politikerna, egentligen på alla nivåer, men i huvudsak på riksdagsnivå, på regering och riksdag, för att få till liksom vettiga stöd och kompensationer. Då fick vi början på juni ett möte med statssekreterarna för näringsdepartementet och kulturdepartementet där vi kunde informera om hur vår situation ser ut. Allt ifrån uthyrningsföretag som sitter på dyr utrustning som inte heller går att sälja i en död marknad och som går med förlust, kraftig förlust, även efter stöden är utbetalda, till problemet med enskilda firmor som inte är värda någonting i princip, och teaterägare som inte kan betala hyran för sina teatrar. Och, framförallt de fattar inte riktigt hur ekosystemet inom vår näring ser ut. Jag heter Kurt Lassenman och är kommunalpolitiker och sitter i kommunalfullmäktige för Socialdemokraterna. Och jag vill bara säga det
att konst är nog bra och det ska vi ha. Men klä in några höghus i kondomen. Är det verkligen konst? Det kan la vem som helst göra om man bara får den idén i huvudet. Det är bara det att inga vettig människa får den idén i huvudet. Om du vill säga att vi inte ska bygga mer höghus här i stan, så säg det då i lokalradio. För det där installationsjuxet du håller på med har ingenting med konst att göra. Sätt de där kondomerna på flaggstängerna utanför kommunalhuset istället. Inte för att det blir mer konst för det, men då släpper vi åtminstone måla dem på ett par år. Om det ska vara konst, menar jag, så ska det vara någonting med som gör det speciellt och som inte alla kan göra efter. Eller som morfar alltid sa, konst det är någonting som man inte kan, annars är det väl ingen konst. Och då tänker jag tillbaka på Bengt Göransson, som var en framstående socialdemokratisk kulturminister under en period när sossarna satt ganska säkert i sadeln. Han kunde göra en del, men han kunde heller inte göra särskilt mycket. Det var under hans period som avhyvlingarna av kulturlivet började. Därför att de satt i ett skruvstäd av Fält och andra och Göran Persson som inte fattar halv sju. Göran Persson hade väl för fasen aldrig någonsin sett annat än en Pippi Långstrump möjligtvis på bio. Och hade nog en väldigt begränsad syn på kulturlivet. Ingvar Carlsson var det bättre, men Olof Palme gick på teatern. Han var såg en framstående film Sista dagen i sitt liv. Det var en jäkla skillnad, men inte fan fick vi mer stålar. Inte fan fick vi vara i framkant av budgeten för det, utan det var i efterkant. Och då tänkte jag, vi är som en gisslan, vi ska gubevars. Ja, vi är ett rikt industriland, vi ska gubevars ha ett kulturliv. Ja, ja. Nå, vad blir det över liksom? Ja. Naturligtvis tänker de inte så, men det känns så för oss som jobbar där. Kulturministerposten har ju i de flesta svenska regeringar varit en sorts svarte petter liksom. Det där som blir över och det där som man kanske belönar ett samarbetsparti med eller sånt där. Det är ju inte en ministerpost som partierna aktivt har slagits om, så att säga. Den har ju inte haft den prestigen, och det är ju olyckligt. Inte minst med tanke på vilken otrolig betydelse som kultur faktiskt har för den absolut majoriteten av människor. För så är det ju. Men alla människor i detta land konsumerar media, kultur under en stor del av dygnets timmar. Det hör ju till vår opinionsbildning och hur vi skapar vår självbild både som personer och som nation och som världsmedborgare på ett helt centralt sätt. Och på så vis är det ju faktiskt märkligt att till exempel någon sån som kulturministerposten inte verkar vara mer attraktiv än vad den är för de politiska partierna. I pandemin nu så kände jag ganska snabbt när folk började veva mot kulturministern att kulturdepartementets roll är ju att handha ett kulturliv som lever. Men nu när det har dött så har de varken kompetens eller resurser att ta hand om det. Tyvärr så upplevde vi att
det finns en del okunskap hos politiker kring kulturskapares villkor och vad en enskild näringsidkare är för någonting. Och det var som att de inte förstod att vår bransch inte är uppbyggd så. Den är uppbyggd av enskilda näringsidkare som är helt beroende av långsiktiga planeringar. Och jag tror att det kommer ta åravis innan vi reparerar oss från det här. Och vi kommer tappa väldigt många kompetenta människor på det här också. Enligt någon undersökning från 2011 eller 12 så är det jobbar fler människor i vår näring än i fordonsindustrin. En produktion som jag är med i kan ju innefatta alltså flera hundra personer. Var tredje musiker håller på att omskola sig just nu. Och insikten om att vi kommer att ha en annan kultursektor om det här pågår under lång tid och att den inte kommer vara lika omfattande och kanske inte ha samma mångfald, det är ju såklart en utmaning för Sverige som land på många sätt. Man förstår att det är en pandemi och det var en väldigt svår situation att fixa till så att allting fungerar. Men det känns som att de som arrangerar det här paketet och allt och lagarna och så här, de kan ingenting om kulturen och hur den fungerar. Det har varit jättekonstigt och vi har ändå lyckats göra några små gigs. Liksom, dels streamade konserter och dels några små konserter när arrangörerna ändå vill göra någonting för bara 50 personer och sådär. Högst 50 personer. Som också frilansmusiker har man väldigt många korta jobb. Så det blev ju liksom 20-30 samtal som bara ramlade in inom loppet av 2 veckor. Som tur var kunde jag ganska snabbt få A-kassa i alla fall. I mars då när corona slog till så försvann ju både filmjobb som jag hade och scenjobb, teaterjobb. Och jag jobbade liksom både bakom kameran och på scenen och framför kameran. Men jag tänkte i alla fall, ja, jag har i alla fall en liten anställning på en statlig anställning på museet. Så det här kan jag hanka mig fram på. Men nu är det ju så att även det här museet är ju beroende av Vasamuseets intäkter och Vasamuseet stängde. Och då blev de helt plötsligt av med sina, ungefär hälften av sin budget. Den här myndigheten som jag jobbar på, Statens maritima museer. Men man tänkte ändå att statligt är tryggt, men så är det inte längre. Utan staten är nu inblandad i kommersiella verksamheter. Så att det gick inte lång tid innan vi blev varslade på museet. Och museet försökte äska pengar från regeringen. Det kom pengar, men det räckte inte. Utan det var ungefär 50, tror jag, personer som blev avskedade och fick gå. Jag trodde inte att det skulle bli så långvarigt, som sagt. Jag trodde det skulle vara över till sommaren. Och sen så förstår jag det att nej, men det kommer nog bli hela hösten också. Och så pratar man om att det kanske blir också nästa år. Så att ingen vet någonting. Det är just det som är det jobbiga, att det är ovissheten. Just för man är inte i vår bransch måste man kunna planera. Och man lägger ut mycket pengar för att kunna skapa någonting som ska framföras för en publik och göras. Och det är många människor som är inblandade. Liksom. Jag är ju... mina musiker som jag spelar med, de är beroende av mig. Så att om det är nedstängt. Jag menar, mitt liv går ju ut på att jag ska synas och höra så mycket som möjligt. Och så får man inte det. Man får inte det. Det är svårt med sjukpenning. Det är svårt att vara arbetslös. Och när en sån här katastrof händer, då startar man från ett sämre utgångsläge. Och det tror jag har att göra med en inställning till kulturutövare i allmänhet och frilansare i synnerhet. Och det märks ju kanske framförallt om man tänker på det faktum att vi för ett antal år sedan avskaffade konstnärslönen. Och det är vi ju ensamma om bland upplysta länder i denna värld. Jag pratade med en fransk kulturattaché som sa, hur i hela friden kan Sverige avskaffa konstnärslön? För det första är det inte särskilt många som får det, och för det andra så är det ju en oerhört omoralisk sak att
ta bort det här stödet till de allra mest viktiga kulturskaparna som de då kan få under sina sista år. Och idag har vi ju exempel på en del som faktiskt har gått bort i misär eller tvingats arbeta in i det sista, som min vän Ola Magnell till exempel, som annars skulle naturligtvis ha varit berättigade till den här formen av konstnärslön. Det här tycker jag är etiskt inte alls försvarbart att man tog bort. Men tycker jag är ett tecken på hur man ser på konstutövare. Tyvärr. Om luften är fri är det fritt fram. Bitch, jag är smittsam, ta mig till ditt land. Mitt namn har spritts över världen, corona. Med eller utan besvär, karantän i en månad. Du vill inte göra det värre, no. Simply stranded, RNA. Vi talar virala partiklar, inte vitala. Kan inte förklara det, men de bunkrar upp hygienala artiklar. Vad har ni missat? Ni kan nog göra över smittokällan i er fritzelkällare. Jag sitter mitt emellan. Du kan hitta mig i hissen och busskuren, mitt ibland pussljuden, mitt i en tupplur. Ja, smittan är luftburen. Damn. Jag blev sjuk i början av mars. Och då höll jag på att repetera. Och det var precis när det liksom började slå ut här lite grann. Och så blev jag väldigt sjuk. Jag var hemma med hög feber i typ en och en halv vecka. Och sen blev jag inlagd. Efter att jag hade varit hemma, ja, typ 2 veckor. Och så visade det sig att det var coronan. Det trodde inte jag. Jag trodde det var att jag var bara hade fått influensa. Men jag blev inlagd och var väldigt, väldigt sjuk. Drabbades ganska hårt faktiskt. Jag hade varit sjuk ganska mycket den några månader innan också. Så det var ganska dåligt skick. Och blev väldigt hårt drabbad. Men inte så att jag blev lagd i respirator eller så. Jag liksom fick dubbelsidig lunginflammation. Både konvit och så bakteriell lunginflammation också. Och sen liksom, och precis när jag var inlagd så gjorde de liksom ingenting. Man låg där inne på isoleringsrummet och fick liksom inga mediciner. De visste liksom inte alls hur de skulle göra med oss som var sjuka. Så jag fick Alvedon, det var det jag fick. Många som frilansar, speciellt dansare upplever jag, de lever ju, man utövar inte bara dansen som konstform, man är dansare, man lever som en dansare. Det är liksom ett visst sätt att vara. Där dansen hela tiden är en del av ens vardag. Man lägger upp dagen utifrån sin träning eller föreställning eller repetition. Och det försvann över en natt bara, så slutade det. Och just det här med fysisk aktivitet i början var ju så... Det blev ju så känsligt, man står i ett rum och svettas och... Det var ju inte någonting som rekommenderas på något sätt liksom. Helt plötsligt så blev det här att jag borde skaffa mig ett riktigt yrke igen. Det vart ju ganska påtagligt, vilket kändes jättemärkligt eftersom jag inte gjort något annat på 35 år. Jag har bara gjort det sedan jag gick ut skolan. Och jag har alltid klarat mig väl fram till nu liksom. Och som tur är så jag har ju aktiebolag, så jag har ju kunnat bli korttidspermitterad. Och det har ju varit min räddning. Men min fru har ju enskild firma, så att... Personligen var jag inte så drabbad, för jag tillhörde en av de väldigt, väldigt få inspelningarna i Europa som fortsatte. Så att jag var på inspelning av Beck, och vi bestämde oss, eller produktionsbolaget bestämde sig för att fortsätta. Och vi självklart skyddade oss och tog en massa åtgärder. Men spelade in hela filmen mitt under brinnande pandemin. Så jag märkte väldigt lite av det. Förutom att såklart att vi hade munskydd på många och vi kunde inte stå nära varandra och så vidare. Maktförhållanden mellan den ekonomiska delen och den kreativa delen av en filmproduktion har blivit allt mer snedvridet. Om man nu vill göra långfilm med statliga pengar från Svenska Filminstitutet, då måste man först ha distribution. Och även om de inte kräver att man ska ha biografdistribution, så är det i princip omöjligt att få ihop tillräckligt stor finansiering utan biografdistribution. Så det blir som ett måste i alla fall. Och biografen har fruktansvärt stor makt. Distributören har fruktansvärt stor makt. Så de kan till exempel vägra låta kreatören vara exekutivproducent, och då tar en stor andel, och de
tar sig också stora friheter i att säga hur filmen ska utformas genremässigt. Och självklart kan man som kreatör säga nej, det kan man ju alltid göra, men då riskerar man ju att förlora distribution. Så att som kreatör är det väldigt svårt att inte anpassa sin vision till distributörens vilja att få större publik. Eftersom man då är rädd att överhuvudtaget inte få distribution. Och sen är det helt klart så att beteenden som man för 5 år sedan accepterade på en inspelning är fullständigt oacceptabla idag. Det finns en tydlig etisk gräns och alla företag är väldigt noga med att framhålla det. Hur man uppför sig mot varandra. Och det är verkligen MeToo's förtjänst. Den här våren har varit otroligt märklig. Dels på många olika sätt. Jag kunde känna till en början en viss att jag tyckte det var skönt att allt blev avbokat. Att jag fick vila. Den text jag höll på med innan pandemin, ganska snabbt så kände jag så här, men gud, är den här texten som jag jobbar med just nu ens aktuell längre? Alltså, förstår du? Det var verkligen ett före och ett efter. Och hela världen kändes som att allting bara omformas och omstöps. Så alla berättelser måste skrivas om nu, för att nu är vi i en annan världsordning. Så kändes det. Och då blev jag helt lamslagen och visste inte hur jag skulle... Jag kände att det behövde gå lite tid för att jag skulle kunna orientera mig i den här nya situationen. Nästa sak som hände i mitt liv var att min syster blev sjuk. Hon fick corona. Och hon blev jättesjuk, lades in på sjukhus och hamnade i respirator. Så hon söddes ner och var i respirator i 2 veckor. Så hon svävade ju mellan liv och död. Så det drabbade mig fruktansvärt hårt. Mer än liksom, alltså den ekonomiska situationen, det var så blaha blaha. Så den oron har jag levt med under våren, det var mars-april. Och efter det, sen klarade hon sig, hon kom ut från sjukhuset och allt har gått bra. Men det var omvälvande och utmattande och galet våren 2020. Det är kalla simmen och vi har aldrig varit där. När jag ser på alla stjärnor över himlen så önskar jag att du var här. Du var så poetisk och nu bor du i en annan värld. Och jag kan bara säga kom tillbaks. Den här världen är så underbar. Kom tillbaks. Hela världen var så underbar. Och det kunde lika gärna varit jag, lilla fågel blå. Alla som hade bokningar på bibliotek, i skolor och runt om i landet på andra ställen fick ju de helt enkelt inställda. Och man kan ju tro att författare lever på sina böcker, men så är det ju absolut inte. Det är bara ett fåtal som gör det. Utan det man lever på, det är sina framträdanden som man helt enkelt gör kring sin bok. Också väldigt mycket skolbesök. De allra flesta i vår bransch har ju olika typer av jobb och olika typer av inkomst. Och då kan man ju se absolut nu under coronakrisen att de så kallade brödjobben också försvinner. Och även alla möjliga andra jobb som inte är direkt konstnärliga inom konstbranschen förstås. Alla guider och alla som skriver om konst och allt annat runt omkring tappar man ju den inkomsten också. Alla pedagogiska uppdrag, föreläsningar, allting annat som konstnärer också har som inkomst. Våra medlemsorganisationer blev nedringda av oroliga medlemmar som förlorade alla sina jobb. Och KLYS blev nedringda naturligtvis. Så att det vi behövde göra med en gång, det var ju att kartlägga och beskriva konsekvenserna av coronakrisen där och då. Och med det underlaget så kunde vi också ta fram ett förslag till krispaket för kulturen. Som vi bara några dagar senare presenterade för 3 ministrar. Då fick vi alltså träffa kulturminister Amanda Lind, vi fick träffa arbetsmarknadsminister Eva Nordmark
och socialförsäkringsminister Ardalan Shekarabi. Och inte långt efter det mötet med tre ministrar så presenterade regeringen en krissatsning på 500 miljoner till kulturen. Och då fick författarfonden som delar ut stipendier till författare och till översättare fick ju då möjlighet att dela ut då de här 10 miljonerna. Men de skulle ju då räcka till dramatiker, fotografer och författare och översättare och tecknare. Under våren så har vi ju delat ut 540 stipendier och 10 000 kronor styck. Det är många fler som har sökt. Vi har haft drygt 1300 ansökningar. Men hela den här situationen visar ju hur sårbart hela systemet är och fortsatt är. Där kulturarbetare och musikartisters intäkter i princip har bestått av gager, där de här andra intäkterna har varit väldigt små under de senaste 20 åren när det gäller ersättningar från digitala plattformar eller annan typ av rättigheter som man tidigare hade betydligt bättre ersättningar från, jag menar royalties och rättigheter. Där gagen har blivit i princip det som har varit den bärande intäkten. Så. Spotify är egentligen en underbar teknisk lösning. Sen kan man ju som nostalgiker tycka att det är tråkigt med album, eller att album och sånt försvinner. Men jag vet inte, det är bara som det är, tror jag. Det kan vi inte göra något åt. Däremot så kan man ju göra någonting åt makten över Spotify. Det sitter de här fyra stora multisarna, det är ju de som liksom äger Spotify och gör en jävla massa fula grejer mot artisterna. De här, alltså om du inte heter Rihanna och sådär så finns det en standard deal där skivbolagen passar på. Det är egentligen inte Spotifys fel, utan det är skivbolagen som finns mellan artisterna och Spotify som tar, jag vet, det gamla avtal från 90-talet där det inte stod någonting om icke-fysisk vara, alltså streamingmusik, där skivbolag som har köpt upp det lilla skivbolag som gav ut det, artisterna får sedan 5% och bolaget som aldrig har gjort ett skit för den här skivan bara sitter och äger den, tar 95%. Det är sådana grejer. Det kan man verkligen bråka om och snacka om. Det som gäller nivån av ersättningar, hela affärsmodellen är uppbyggd från digitala plattformarna, musikbolagen och musikartister som så här, står för innehållet, är ju någon slags viktningsproblem, eftersom de som står för innehållet får så oerhört lite av intäkterna. Medan de andra aktörerna här kan tjäna pengar på det. Jag började jobba som generaldirektör 9 mars, så jag var här på kontoret på Kulturrådet i en vecka innan rekommendationen från Folkhälsomyndigheten var att alla i Stockholmsområdet skulle arbeta hemifrån. Och då på en gång satte vi igång med ett krisledningsarbete här på myndigheten, och redan i den 20 mars gick ministern och utskottets ordförande ut och aviserade att det kommer att komma medel i ett krisstöd till kulturlivet. Och det var ju väldigt många som drog efter andan då, för det var ju väldigt omgående som kultursektorn fick stänga ner. Framförallt verksamheter inom musik och scenkonst som samlar väldigt många samtidigt. Men sen fick vi vänta en månad ungefär på att förordningen beslutades av regeringen. Och förordningen är ju då det juridiskt fastställda regelverk som styr hur pengarna får användas i krisstödet. Och det skulle ju då inte bara beslutas av våra politiker i Sverige, utan det är också att EU skulle ju godkänna det här statsstödet då till kultursektorn. Och det var viktigt då att man inte får överkompensera utifrån de här intäktsbortfallen som det fokuserades på. Det var ju 4 myndigheter som betalade ut bidrag i de här krisstöden. Det var vi, konstnärsnämnden, som betalade till enskilda individer och enskilda företagare, enskilda firmor. Men inte till bolag, inte till aktiebolag, inte till grupper. Det gör Kulturrådet.
Så konstnärsnämnd har individ, kulturrådet har grupper och institutioner och bolag. Sen hade vi ju Filminstitutet och Författarfonden som också delade ut medel. En del fick ju kanske då 15 000, 5 000, 10 000. Och det kunde ju inte täcka det man hade förlorat, men det var ändå en viktig peng. Sedan hade vi, som tur är, rika kollegor som startade en fond. Och, eller en krisfond helt enkelt hos oss. Och de skänkte faktiskt sammanlagt 1 miljon kronor som vi också kunde dela ut till våra fattiga kollegor då. Det var ju väldigt roligt. Och Svenska Akademin kom så småningom också att dela ut 5 miljoner i arbetsstipendier till författare. Och vi har ju haft 2 krisstöd. Ett i våras och ett nu. Och i våras så var ju uppdraget att fördela till de som hade bevisbara intäktsbortfall. Och där sa vi från konstnärsnämnden att det här kommer att bli problem. Därför att vi vet att våra, framförallt musiker, bild och form, de har inte avtal. Det är tyvärr så att det är fruktansvärt dåligt med avtal inom konst och kultur. Så många av skådespelarna som var inplanerade till exempel i olika produktioner, apropå de här krisstöden, de kunde inte få det för de hade inga kontrakt att visa. Liksom. Många som är högre upp i näringskedjan också har en organisation som kan hjälpa till att skriva såna här ansökningar. Det är skitsvårt att fylla i dem på ett bra sätt. Vi som är liksom fastanställda kanske har drabbats allra minst. Det är inte oss det är synd om. Däremot så är det ju alla våra kollegor som alltid är hälften av ensemblen som har drabbats mycket, mycket mer. Och inte bara skådespelare, det är ju regissörer, kostymörer, ljusdesigners, scenografer, det är liksom, eller musiker också, kompositörer. Alltså det är så... Det är sådana stora ringar på vattnet. De flesta på kulturarbetsmarknaden och bland våra medlemmar är ju frilansare i någon form. Antingen att de jobbar som arbetstagare och går på visstidsanställningar, projektanställningar, eller att de har eget företag i form av aktiebolag eller enskilda näringsidkare. Men en stor del av dessa kombinerar också jobb som arbetstagare med egenföretagande. Och de blir allt fler bland kulturskaparna. De är cirka 25% skulle jag säga av kulturskaparna totalt. Jag är en av de där kombinatörerna i mitt yrkesliv. För utanför KLYS är jag skådespelerska och regissör och artist. Och jag har ju varit anställd på många teatrar och olika organisationer och filmer och så. Men jag, de senaste 15 åren har jag då haft en enskild firma. Och det är ju ingenting som jag har önskat. Det är ju ingenting som jag har velat att få in hela den administrativa bördan dessutom. Utan det är någonting som jag har blivit tvingad att göra. Därför att flera av de arbetsgivare jag samarbetar med säger: vi anställer dig inte om du inte kan fakturera. Och där kan man ju bara säga att det är klart att vi ser ju gärna fler anställningar. Och de enskilda firmorna är inte alltid så lätta att hantera för oss. Vi är liksom inte utbildade i ekonomi och näring. Vi är utbildade och har skapat vårt liv i konsten. Och vi ser hur administrationen har ökat mer och mer och mer och mer. Sen 90-talet i Sverige. Och det är vi ju naturligtvis väldigt dubbla inför. Se så spelman, gästerna väntar. Bland nymferna stara är jag och mislig man. Jag var vill och kan med lånen kan det unga hjärtan binda. Det fanns ju en tid då vi frilansare kunde ta våra uppdrag mot lön. Mot lön, ja, precis. Men plötsligt så gick inte det längre, utan vi uppmanades faktiskt att starta våra firmor. Ja, det började nog så tidigt som på 80-talet någon gång sådär. Så att då började du med efterfrågare.
Och sen nu sista, de här sista decennierna här efter 2000, då har det varit väldigt, om man har försökt att få en lön istället, så har det varit otroligt ner. Alla ska med, det kan man inte komma från. Alla ska med, något annat är ett hål. Det bästa med vår folk än var att alla kunde chansen ta. Och det finns inget annat sätt för allt det är. För det är så, ja, det är så, att hela världen är ju en. Det måste gå, ja, det måste gå, att göra folk hem av den. Folk hem av den. Mera sol, sol, sol. Mera sol i närheten. Vi behöver mera sol. Jag drog igång det här actionmåleriet som är här uppe nu. Det här är rester av det som jag har, som jag tyckte var passade på denna långomsdag som vi har idag. Om man inte har egen firma så får du inga uppdrag. Och har du egen firma så får du inga sociala hjälpmedel på något sätt. Så där. Där ligger de flesta kulturarbetare idag. Det är min åsikt. Coronakrisen har ju satt fingret på allt det som vi har hela tiden sagt är problem för våra medlemmar och bild- och formkonstnärer överhuvudtaget. Att vi har så dåliga ersättningar och dåliga villkor. Och vilket ju naturligtvis avspeglar sig på vilken typ av sjukpenninggrundad inkomst man kommer upp i. Så vi har ju väldigt låga sjukersättningar och pensioner redan innan. Jag har inte vågat vara sjuk i den meningen att det har varit någon mening att söka sjukpenning. Det här med corona och konstnärskap, så kan jag tala om att jag känner, jag är ändå så, vad ska man säga, punk, luspunk. Så jag är inte mer luspunk nu än innan. Man är ju egen företagare, man ska. Jag har inget galleri eller något sånt där som företräder mig. Så att i kulturen finns ju den här kärnan till att medvetandeutveckling. Att man kan utveckla sitt medvetande både som individ och som i en kultur och ett sammanhang. Som gör det spännande att leva. Som gör att livet är något oförutsägbart. Någonting mer än vad vi kanske från början har tänkt oss eller kan tänka oss in i nu. Det är någonting som är på G hela tiden. Av våra medlemmar så är det drygt 80, närmare 90% som har enskild firma. Och det ser vi ju då att de åtgärder som har presenterats just för just näringspolitiska åtgärder har ju inte träffat enskilda firmor. Och där är vi ju, alltså det är ju vad jag har hört, över 600 000 enskilda firmor i Sverige. Så det är ju verkligen inte bara kulturarbetare som har hamnat mellan stolarna i de här åtgärderna. Där till exempel en konstnär som driver sin verksamhet som aktiebolag har kunnat ta del av att till exempel självpermittering och så vidare. Men det har man inte kunnat som enskild firma, så det har slagit väldigt olika. Jag är i och för sig lyckligt lottad i och med att jag hade fått ett arbetsstipendium. Men den är ettårig. Men sen har jag också tänkt på att hur blir det sen? Och sen tänker jag då på att regeringen har för enskilda företagare, alltså små företagare får ju stöd. Men vi som är kulturarbetare och enskild firma, vi får inte så mycket stöd och det verkar inte finnas någon form av krispaketslösning. De hjälpen man har fått eller de hjälp som man har skickat ut är väl oftast att man får någon form av krisstipendium. Men det täcker ju inte ett helt års arbete heller. Och det är också väldigt
svårt när man går... Jag har precis kommit ur en 5-årig konstutbildning och under den har vi haft bara 3 timmars kurs om hur man har enskild firma. Och det tycker jag på något sätt skapar inte en trygghet efter skolan. Vi lär oss inte hur det är att ha en enskild firma eller hur man sätter värde på det man gör. Totalt har jag 14 års konstskoleutbildningar. Alltså jag har 2 professurer i min utbildning. Det var ju aldrig någon som pratade om hur man skulle överleva, och det var ju väl antagligen ingen som visste det. För då fanns det ju de här glada privata gallerierna som hade sina bidragslokaler. Men allt det där borta, både på bibliotek och på Konstfrämjandet, Nes, alla de här stödorganisationerna som Socialdemokraterna hade fått till. De är mer eller mindre utsuddade idag. Det är många som får stipendier till exempel via konstnärsnämnden och så. Och de är inte sjukpenninggrundande. Så det är ju en sak som vi lobbar för, att det åtminstone kanske ska vara överhoppningsbar tid, eller att man ska få räkna det som en inkomst, så att man kommer upp i mer vettiga nivåer, så man helt enkelt kan ha råd att bli sjuk och bli förälder och bli pensionär. Vi fibblar ju med knäna så att säga hela tiden. Och det, så ser väl verkligheten ut. Nu är jag ju så gammal så jag får pension då, fantastiskt 8000 kronor i månaden. När konstnärer kommer upp i pensionsåldern, då kommer vi upp i ungefär liknande inkomstnivåer som vanliga svenska människor. Men det beror ju på att vi fortsätter arbeta och vi lägger den lilla pension som vi får till den inkomsten, och då kommer vi upp i någorlunda inkomst. Men det är ju väldigt viktigt att det ska vara ett val man gör för att man vill fortsätta vara verksam. Inte ett tvång. Man måste ju få gå i pension med någorlunda vettiga villkor. I Författarförbundet tror jag att medelåldern är 64 år. Och det ska man ju också komma ihåg, att en författare som inte har några ordentliga trygghetssystem, som sitter med en pension som är kanske bara några tusen och som inte kan leva på den, fortsätter ju också skriva. Sen fortsätter man ju att skriva där, för att så är det ju inom alla konstnärsyrken. Det är ju en livsuppgift och inte bara ett yrke, om det nu är bara. Så att författare skriver ju tills de inte kan tänka längre. Det är otroligt svårt för bild- och formkonstnärer att ta del av A-kassan och som enskild firma. Och även om reglerna har lättats upp och det var väldigt många som gick med i A-kassan nu, så ser vi att det är ändå så svårt att få ut A-kassa, eftersom det är så hårda regler på vad man får göra och inte göra när man har sitt företag vilande. Nu är det ju, har det ju blivit då lite lättare. Nu ska man kunna få åtminstone upprätthålla sin hemsida och så vidare. Men det hör vi ju att de enskilda fackförbunden kan bedöma det där väldigt olika. Att man kan bli av med sin A-kassa om man har gjort minsta lilla inom sitt företag då. Och vi upplever ju att det är en helt omöjlig situation att man ska totalt lägga ner sitt företag. För att jag menar, vi tänker ju att den här krisen ska vända och vi vill ju fortfarande ha kultur. Och då, om man inte får göra minsta lilla under tiden man har vilande sitt företag, då kan man inte komma igång igen. Och då förlorar vi väldigt många som helt enkelt inte kan fortsätta. Och det är ju en enorm både mänsklig och konstnärlig förlust. Jag hade mycket inbokat, mer än vanligt. Både senvintern, våren och sommaren så fanns det många grejer som jag såg framåt. Och det skulle liksom fixa till ekonomin. Men sen började det då ställas in. Redan i december började man diskutera vissa av sommaraktiviteterna. I januari fick jag inställda jobb. Och sen framåt mars då var det ju tydligt att allt blev inställd. Så att
precis alla jobb blev antingen uppskjutna eller inställda. Och det var väldigt osäkra snack om det där också. Man visste inte om det sköts upp några veckor eller om det var för tid och evighet. Men det visade sig sen att det inte blev något. Ja, så började jag söka då. Först så fick jag någon släng som jag tänkte, det här kan ju vara corona. Så att jag var sjukskriven ett tag. Någon vecka eller sådär. Jag fick besked från Försäkringskassan att nej, jag hade för låg arbetsgrad eller något sånt där. Så jag fick ingen sjukpenning. Sen är jag med i facket då sen nästan 40 år. Så att då sökte jag A-kassa. Och man fick ju inte ens träffa A-kassan för att de hade ju stängt sin mottagning. Utan man fick ta det per telefon. De var ganska positiva och sa att ja, men du ska anmäla dig som arbetssökande då. Det gjorde jag. Och du ska fylla i de här korten varje vecka vad du har, att du har varit arbetslös. Så jag höll på med det där i uppåt 8 veckor. Fyllde i varje vecka, var så noggrann som man kan. Och så blev det avslag. Och det var någonting med att jag hade för få arbetsdagar per år. För de räknar väl bara gigdagar och inte allt annat som man gör i jobbet. Och sen började de här stöden komma. Och jag sökte det jag hittade som gick att söka. Det fanns något krisstipendium från konstnärsnämnden som jag fick nobben på också. Och genomgående nobben på allting. Har banken tagit din villa? Har fogden tagit ditt hus? Har fattigdomen träffat dig? I hjärtat som en pil. Har du gett om allt du hade? Fick du ingenting tillbaks? Har livet fallit samman? Har drömmen gått i kross? Har du inte någon att prata med? Utom fröken ur? Gått ifrån dig när pengarna tog slut. Är det något du måste göra? Är det något du måste säga? Har varje i dig vaknar? Det är samma sak med mig. Vi har ju fått en väldigt, väldigt liksom, tycker jag, cementerad tystnadskultur. Och inte minst inom kultursektorn. Och jag har ju jobbat med flera arbetsgivare, uppdragsgivare, både inom staden men liksom på statlig nivå. Och oftast så kan ju liksom de arbetsrättsliga, alltså man håller inte regelverket för oss frilansare, utan vi får ta jobb med alldeles för låga arvoden. Och det är liksom någon slags skenbild av att det går rätt till, vilket det inte gör. Och eftersom man då vill ha de här uppdragen, för att man tänker man kanske får nästa uppdrag, så säger man ingenting. För att då vet man att då blir man ansedd som besvärlig och sådär, va. Och det där korrumperar oss faktiskt, för det är inte bra. Vi är också, vi som jobbar inom kultursektorn, vi är ju oftast, vad ska man säga, engagerade människor som vill rättvisa. Och vi ska inte behöva tysta oss själva när missförhållandena liksom drabbar oss. De angrepp som vi i Sverige och även internationellt kan se mot public service är ju, tycker jag, helt chockerande. För public service är ju liksom det som möter hela folket och är en plattform för det öppna samhällets öppna diskussion. Och de angrepp som är mot public service idag, det ser jag med enorm oro på. När vi kom till krisstipendium 2, då hade vi dels fått 20 miljoner ifrån Kulturrådet som de inte hade kunnat fördela. Och så fick vi ytterligare 200. Så vi hade 220 miljoner nu till hösten att fördela. Men det vi ser är ju att konstnärskapen, konstnärerna, de flesta har enskild firma.
Och de faller mellan stolarna. För de här andra bidragen som staten har betalat ut, det är ju, ligger ju inte på kultur, utan det ligger på andra myndigheter. De har ofta utgått ifrån närings, alltså sådana firmor som har verkligen näringsnäring. Kultur och konst och konstnärliga företagare drivs ju ofta en annan kraft än att expandera och ha den stora omsättningen. Ofta har du ju en liten firma som, i som kombinatör där du både tjänar pengar, kanske på att sjunga, om du är sångare som jag, sjunga på institution och göra andra saker som du tar på din firma. Det du gör på institution kanske du tar som vanlig lön. Så att du kombinerar olika typer av uppdragstagande. Och det här har gjort att väldigt många tjänar ju inte så mycket som krävs i de här olika bidragen för att man ska kunna åtnjuta dem. Nu så ser vi också att, att de lägsta nivåerna, det låg på en omsättning på 200 000 eller något sånt där. Och det, vi har ju många medlemmar som går under det. Och då i så fall slår det ju också fel. Så vi vill ju att man ska kunna räkna in andra typer av inkomster också i det. Du kan tjäna bra mycket mindre i ditt företag än 200 000. Och ändå vara en professionell konstnär. För att du har inkomster som inte går in i företaget. Nej, men det ser vi att när arbetsgivarna inte vill ta ansvar för en anställning. Och det var det första jag sa också i mötet med kulturministern och näringsministern. När vi ska tala om förutsättningarna för ett egenföretagande i vår bransch. Att det jag helst önskar är att det finns möjligheter att anställa i den här branschen. Och att välja. Om man vill vara anställd eller enskild företagare. Jag tycker att det är utföraren som ska bestämma själv om den vill gå som anställd eller om den vill satsa på att bygga ett eget företag. Men att man tvingas till ett eget företagande och sen då inte kan fakturera vad det faktiskt kostar. Och när det sen stannar av så finns det ingen socialförsäkring som tar hand om en. Det gör en förbannad faktiskt. Det är inte okej. Det är ju kulturdepartementet som också måste föra talan gentemot de andra departementen för att konstnärerna ska få ta del av de andra trygghetssystemen. För det får de ju inte som det är nu. Ja, och så nu det allra senaste här, krisstipendium 2. Det sökte jag också då och till min stora förvåning så fick jag det. Och det var ju bra för då kunde jag ju betala igen vad jag har lånat under året till min gamla mor i första hand. Så 93% av de som sökte har nu tilldelats 50 200 kronor var. Och sen fattar inte Stefan Löfven, hur i helvete kan sossarna inte sätta ner foten ordentligt? Ja, men de behöver väl inte få tjäna så mycket pengar av riskkapitalbolagen. Det är som en kille vi hade hemma som hade Bosse, han var inte som andra, han var lite efter som vi säger. Och han trodde han kunde prata med djur. Han påstod att han kunde prata med djur. Och så hade någon jävel släppt in räven i hönsgården hos Hasse, han som har hönseri hemma. Det var kuvertens jävla kallade vitt. Det var Bosse. Folk sa, kan du vara så jävla dum så du har släppt in räven i hönsen? Ja, men jag har ju pratat med räven. Han lovade att han skulle bli vegetarian. Jag upplever att ju mer åt höger vi går och ju mer åt kapitalistsamhälle där saker och ting blir privatiserat, där försvinner ju kulturen ganska snabbt. Det är sällan vi är med i diskussionerna. Kulturarbetare är ju ingen målgrupp för en politiker därför att vi är så få egentligen. Vi försöker ju påverka vår regering och vår riksdag i alla de här frågorna och det har vi gjort under 60 år. Det är förtvivlat lite som vi ofta har fått igenom. Det är klart att vi hoppas varje gång det kommer en utredning att nu ska de förstå. Det är många som talar om att kulturen är viktig. Jag tror vi ska titta lite mer på vad partierna gör och vad det är för konkreta förslag man lägger istället för att kanske bara lyssna på om någon säger att man tycker att kultur är bra. Eftersom det vi hör om kulturen är ofta de framgångsrika. Vi hör om en elit. I sporten är det mycket mer självklart. Att en elit finns inte om det inte finns en bredd. Och så är det ju i allra högsta grad bland konsten.
Ja, det finns några. ABBA har faktiskt tjänat pengar. Det är helt fantastiskt. Men de flesta kompositörer har det otroligt knepigt. Men de utgör en bredd ur vilket blommorna stiger. Ett kulturliv skulle, tycker jag, vara det viktigaste departementet. En liten bit av ingenting försöker hålla om. En skärva av en intighet, helt bortom allt förstånd. Ta allt du kan och lämna resten kvar. Var oensin ensamhet. Jag har gråtit alla tårar slut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Jag har gråtit mina ögon ut. Det är en vacker värld. Det är en vacker värld. Med en stolthet ligger rötter kvar i ett förvridet grip. En längtan ligger inlåst nu i ett sorts silverskrin. Ditt leende förrådde dig här i min öppna famn. Ska jag bara gå, gå, gå där alla saknar namn. Jag har gråtit alla tårar slut. Jag har gråtit mina ögon ut. Jag har gråtit alla tårar slut.